Åsarna, ramir, fräser lite och hoj. Ja, ja. Lugstelig eschuf har skått en nummer lohoj. Ja, ja. Vem är det som låter som en dubbelgutt? Det är någon här som verkar lite så. Ingenting att bry sig kan. Bom, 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 tjaka, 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 tjaka. Hopp, se upp där ditt klubbund runt. Det du spelade var kattens upp. Du får passa dig jättegott. Fram med grädde och gas och sylt. Och bananer, det kommer att åka bara. Kolla, Kalle, mom, sälj, pappa. Det är inte konstigt, som försöker späka här i morgon. Ingenting att bry sig, kom!